MaxiCare är en garantiförlängning som vi har på traktorer, lastmaskiner och teleskoplastare och även pressar då. Och vi har garantiförlängning innebär ju att efter maskinens ettåriga fabrikskarantän när den är slut och upphör efter ett år så tar ju MaxiCare vid och ger samma trygghet för ägaren att ha maskinen. Och är det något fel som visar sig i maskinen efter den vanliga garantitiden har gått ut så hanteras det på samma sätt för kunden. Det vill säga kunden är skadeslös och får maskinen reparerad. Mot att man har en mindre självrisk på garantiskadan då, som infaller efter den vanliga garantin. Det gäller ju alla traktorer. Och sen så gäller det teleskoplastare. Vi har det på lastmaskinerna. Och på alla pressarna i vårt Claes Wall-program då. Det är unikt för Claes att ha en femårig garanti utan åldersavdrag. Många leverantörer i branschen jobbar ju med olika former av ökad kundtrygghet. Till exempel maskinskadeförsäkring då. En avgörande skillnad mellan maskinskadeförsäkring och MaxiCare är just det här med åldersavdrag. Vanligtvis så betalar man ett betydande åldersavdrag när maskinerna närmar sig slutet av perioden. Men vi har självrisken då, enbart. En förutsättning för att man ska kunna hantera en reparation inom villkoren för MaxiCare är då att man sköter den löpande underhållsservicen. Och man behöver låta en auktoriserad verkstad utföra den årliga servicen och service efter serviceprogram med instruktionsbok då, för att man ska uppfylla villkoren då. Varje reparationstillfälle så betalar kunden en självrisk då, som är då given vid försäljningstillfället. På traktorer är det 5 000 och på pressarna så har vi 2 500 i självrisk. Och det är den avgiften man betalar och då får man maskinen åtgärdad för de fel som har uppstått.